På spåret är slut för säsongen, men det hindrar inte ett glatt gäng från etiopiska ambassaden. Ja, det var under natten till söndag som en diplomatbil körde upp på tvärbanespåret här i Stockholm. Medan ryssarna hackar våra myndigheter så attackerar etiopierna Stockholms kollektivtrafik. Den här etiopiska diplomatbilen har alltså då mitt i natten kört upp på ett tågspår och sen fortsatt köra längs spåret i 2 kilometer. Tydligen var spårresan en hemfärd från en fest som man hade haft på Etiopiens ambassad. Och det brukar jag alltid säga. Man vet att det är en jävla bra fest när en av deltagarna tror att han är ett tåg. Men så är det. Men själva festen ska enligt grannarna ha varit en lugn tillställning. Ambassaden hade till och med satt upp en sån här lapp som man gör. På riktigt, det här är då lappen de satt upp. Vi kommer ha ett event på lördag den andra. Vi hoppas att vi inte stör er kära grannar. Men sen lite längre ner i det finstilta stod det, vid 3-snåret kommer vi gå vidare och sen fucka upp kollektivtrafiken. Det såg man inte. Sen kan man undra, hur lyckas man ens köra upp på spåret? Ja, alltså dels har vi ju skyltning och blinkljus på kvällen när det är mörkt. Och sen så har vi de här bulorna, eller vad man ska kalla det, som ska liksom ge en signal till föraren om att nu har jag kommit för långt här. För det är väldigt svårt att köra över de här med en vanlig personbil. Ja, man skulle kunna tänka sig att den här väldigt guppiga resan borde ha gjort föraren uppmärksam på att det inte längre var en vanlig väg. Eller så kändes det bara välbekant och tryggt som en vanlig etiopisk landsväg. Jag vet väldigt lite om etiopiska landsvägar. Mina enda åsikter om etiopiska landsvägar är faktiskt byggda på ren rasism. Så det är lite lustigt. Lite kul. Polisen har i alla fall påbörjat en förundersökning. Men det kan bli klurigt att få dit någon och sätta dit någon för det här. För den här bilen hade då blåa skyltar. Det betyder att föraren kan ha det som kallas för diplomatisk immunitet. Alltså att man inte alls kan ställas inför detta. Anledningen är inte att gynna den här diplomaten, utan syftet med immunitet är att försäkra att diplomaten att han eller hon kan fullgöra sina funktioner ostört. Det mannen här pratar om, det är Wienkonventionen från 1961. Och när vi gick med där, då var det rusning efter merch också. Men jag lyckas få tag i en flagga, så det är väldigt härligt. Det är väldigt kul. Det är väldigt kul. Men tanken då med den här Wienkonventionen var att diplomater skulle kunna jobba i ett land utan att behöva oroa sig för att någon knäpp regim skulle kasta in en i fängelse helt plötsligt. Och det här är alla länder överens om. Att allas diplomatbilar ska få göra lite som de vill i trafiken. Och det här gäller såklart då även till exempel felparkeringar. För vad händer då om en diplomatbil ställer sig på tvären över 2 handikapprutor? Fordonet lappas ju precis som din eller min bil skulle lappas. Vad som däremot skiljer är att det är egentligen det enda som händer. Förstår ni? Diplomaterna, de får parkera hur som helst och värst genom historien på felparkeringar i Sverige, det är de ryska diplomaterna. Under 6 månader 2017 skaffar de parkeringsböter för 200 000 kronor. Men ryska diplomater ockuperar inte bara lastplatser och städgator. Exempelvis har de också ockuperat Lidingös fulaste hus. Sen 2014 ägs det här 7-våningshuset på Lidingö av affärsmannen Stefan Häge. Men han får inte komma in. Istället används huset fortfarande av de tidigare ägarna, ryska staten. Ja, så är det. I 10 år har de ryska diplomaterna stängt ute Stefan Häge från hans eget hus. Och nu i dagarna kom visserligen nyheten att ryska staten tvingas betala 16 miljoner. Det är ju en jävla hyresavi att få. Men diplomaterna, de som ockuperar huset, de kan då på grund av immunitet bara valsa vidare med sina liv. Och Stefan, han får fortfarande inte komma in. Så diplomater kan bara vandra runt här och bete sig hur som helst. Men vad händer om de då mördar? Då måste de ändå få något slags straff. Om det är väldigt allvarligt brott kan man naturligtvis be den här diplomaten att lämna Sverige. Det är ändå ganska milt för att ha mördat någon, eller är inte det? Du har mördat, bara gå härifrån! Eller du gör som du vill, men det är en önskan som jag har i alla fall. Det är det. Varför använder då inte våra svenska diplomater utomlands det här mer? Alltså vi har faktiskt bara kunnat hitta, vi har researchat det här. Och vi har hittat ett enda fall där en svensk diplomat har dragit nytta av immuniteten. Och det var i Ryssland. Och då undrar man såklart, vad gjorde han för farligt i rikets tjänst? Valde han att försöka förgifta Putin? Nej, han gjorde det här. Svensk diplomat i strumpskandal. Det han hade gjort då var att han försökte smuggla nylonstrumpor från Belarus in i Ryssland. Det var fan det svenskaste jag har hört. Så svenska diplomater har alltså frikort att göra vad de vill. De har immunitet med rätt att döda. Gör något vettigt. Jag menar, vi har ju svenskar som sitter orättvist fängslade i Iran.
Då kan man ju bara beordra en svensk diplomat att fylla bilen med vapen, köra direkt till fängelset där han Floderus sitter och sen där, boom! Så bara parkerar man tvärs över handikapprutan. Det hade varit bättre. Det hade varit bättre. Jag vet inte om ni har hört det här.